Det är måndag den 22 februari 2021. Klockan är 19.15. Här sitter jag, Raccoon, bara steg och steg bort ifrån underbara Manhattan. Tack för frukten. Och idag så pratas det bland annat om detta i svenska medier. Det är väldigt mycket corona. Det kanske ni kan förstå. Men vi börjar med att gå igenom några av de nyheterna. Så här låter det bland annat. I Stockholm. Troligt att mutationen hittats. Inte förvånad i Region Stockholm smittskyddsläkare med Rotsen Östlund. Och menar att det är troligt att man kommer hitta fler fall av den brasilianska virusmutationen i huvudstaden. Jag ska inte bli förvånad om det gör det, säger hon till tidningen. Så både den brasilianska, den sydafrikanska, men även någon form av mexikansk version har man börjat titta nu i Sverige, och spridningen ökar snabbt igen. Och jag skulle väl vilja uppmana alla att samtidigt som vi fortfarande ligger helt stilla i vår vaccination. Vi är fast på 400 000. Och nu har det snart gått 3 månader. Så 3 månader med 400 000 vaccinerade, det skriver ju ner värdet från 150 000. Så längre än 7 år kommer det ta att vaccinera hela Sverige. I dagens takt. Västerbottens smittskydd, inte bara värst i Sverige. Vi sticker ut även i Europa. Västerbotten har kommit på att de inte bara är dåliga, utan att de är sämst. Samordnaren, lägg energin på alla som vill ha vaccinet. Kunskap och information, inte piska och morot, kommer att göra allra flesta välja att ta vaccinet mot covid-19. Det säger Västra Götalands vaccinsamordnare Kristin Ryggen i intervju med Dagens. Alltså, varför säger de det? Överhuvudtaget, det verkar helt dumt. Det är frivilligt i Sverige att ta det här jävla vaccinet. Om du inte vill det, gör det inte. Stick och brinn. Jag förstår inte varför media ska falla in i att det skulle vara något tvång. Jag blir så trött på det. Skitsamma. Säpos bedömning, han kan ha skadat rikets säkerhet. Den 47-årige man som nu åtalas för att spionerat åt Ryssland ska ha lämnat ut företagshemligheten som inneburit skada för rikets säkerhet. Mannen uppges ha fört över material från sina arbetsdatorer till sin privata dator och sparat detta på USB-minnen. Han ska också ha fotograferat material av skärmen. Exakt vad det är för uppgifter är sekretessbelagt, bland annat med hänvisning till att det är företagshemligheter. Det här är ju det som är lite spännande med att vi har företag som sköter nästan allting i Sverige, i att företagshemligheter, det kan till exempel vara all information om vårt kraftnät och all information om internet och hur det är routat och så vidare och så vidare och så vidare. Så det kan vara jättekänsligt. Men det är ju inte så där jättesvårt. Alltså det blir ju, man kan säga att företagen har inte riktigt samma säkerhet omkring sig. Inte för att jag tror att Sverige, svenska staten, har någon högre säkerhet just nu. När vi nu tittar på Arbetsförmedlingen. Men problematiskt. Vi hoppar in i vår huvudview.